Sätt dig bekvämt till rätta. Slut gärna ögonen och för uppmärksamheten till din andning. Följ flödet av dina andetag. Känn varje inandning och varje utandning. Bara uppmärksamma utan att försöka ändra på någonting. Notera ditt andetag på vägen in och ditt andetag på vägen ut. Tillåt kroppen att bara vara stilla. Sitta här med en känsla av beslutsamhet. En känsla av att vara hel. Framkalla nu en bild av ett berg. Det kan vara ett berg du har sett någon gång, eller ett berg som du föreställer dig i denna stund. Ge dig själv lite tid att framkalla bilden och låt den i sin egen takt bli mer och mer tydlig. Se berget framför dig. Se bergets utseende ända från toppen som sträcker sig upp mot himlen och ner till den massiva grunden som förankrar berget i marken. Se hela berget framför dig. Toppen, grunden och bergets sidor. Lägg märke till hur stadigt, orubbligt och vackert det är. Se om du kan hålla kvar bilden av berget inom dig, så klart och tydligt som möjligt. Bara sitt stilla i tystnad och andas en stund med bilden av berget i ditt medvetande. Om det är möjligt, försök förflytta bilden av berget in i din kropp. Låt berget och din kropp bli ett. Bli ett med berget. Fortsätt följ ditt andetag och känn det med varje andetag du andas in och varje andetag du andas ut. Upplev bergets stadiga orubblighet och stillhet. Låt berget grundas i dig. Känn med varje andetag hur ditt huvud är bergets topp som reser sig mot himlen. Känn med varje andetag hur axlarna och armarna är likt bergets sidor. Och känn med varje andetag hur din kropp, dina ben och dina fötter, precis som bergets grund, bildar en stadig bas mot marken. Känn det med varje andetag. Och bli ett med berget. Oavsett vad som sker runt omkring dig så blir du centrerad, grundad och stilla i en orubblig närvaro. Ingenting utanför kan förändra det.
Kanske kan du uppleva den stadighet ännu tydligare om du utökar din uppmärksamhet och försöker uppleva vad som händer runt omkring dig och vad som sker runt omkring berget. Händelser som hela tiden förändras. Det kan vara ett stilla regn som faller över berget och sedan upphör och helt glöms bort. Moln som spricker upp och ger en matta av ljus som breder ut sig över bergets sidor, som om regnet aldrig har hänt. Hur en kall vind sveper från bergets ena sida till den andra och omsluter berget om natten. Berget är fortfarande detsamma, oavsett vad som händer. Bara upplev förändringarna. Bara förbli stadig. Känn det med varje andetag. Var ett med berget. Ibland kan man se bergets topp. Ibland är det en helt dold dimma. Osynlig om man inte kommer på nära håll. Och andra dagar kan man se allt tydligt och klart. Ibland är berget grönt av grönska och en lätt bris kan susa genom träden på bergets sluttning. Och man kan känna värmen från berget efter solens strålar. Andra stunder är berget täckt av snö och kylan kan bita sig fast allt hårdare dag efter dag. Våldsamma stormar som sveper in, regn och snö som öser ner och sedan en tystnad. Allt förändras hela tiden. Men inget av det här spelar någon roll för berget. Förändringens vind har cirkulerat runt i tusentals år, men berget förblir detsamma. Inte på något sätt berörd av årstider, väder eller vad andra tycker om det. Berget förblir stadigt och orubbligt. Oavsett vad som händer i ditt liv kan du vara som berget, oberörd av årstiderna, oberörd av alla skiftningar. I meditationen kan du lära dig att vara som berget genom att öva på att bli ett med berget. Du får möjlighet att komma i kontakt med den styrka och stabilitet som berget ger. Det kan hjälpa dig att se det som händer i ditt liv, i dina tankar och dina känslor. Det kan påminna dig om det som sker runt berget. Alla skiftningarna i vädret och årstiderna. Ibland stilla, varmt och soligt. Ibland mörkt, kallt och stormigt. Det kan hjälpa dig att se att oavsett vad som kommer i din väg utifrån, oavsett vad som inträffar, så under den förändliga ytan finns alltid en oföränderlig stillhet och ett lugn. Så nu bara sitt här med ditt andetag. Följ ditt andetags väg in. Och notera känslan med ditt andetag på sin väg ut. Följ ditt andetag utan att styra det.
och sjönk djupare in i bergets stadiga bas. Känn stillheten. Upplev lugnet och styrkan med varje andetag. Bli berget. Den här känslan av lugn, stillhet och stabilitet vill jag att du tar med dig. Ta med dig den i din vardag. Och när du helst behöver, återgå till tanken om berget. Känn stillheten och bli berget.